Kör. Ja, hejsan. Här sitter jag och repeterar inför en konsert som blir om en dryg vecka här i Västerlövsta kyrka. Och ja, jag vill kommentera den här flygeln. Det är en ny Steinway och den är helt fantastisk. Så att jag har redan tänkt så här att då jag planerar att göra lite inspelningar så ska jag be att få göra dem här. Och den konsert som jag ska spela nu, den börjar med en Mozart-sonat, lite mer dramatisk än de flesta, men han hade ju en period i Paris i 20-årsåldern då han skrev lite mer dramatiskt. Och efter det kommer då Prokofjev 20 korta stycken Vision Fugitive. Och sen är det paus. Eftersom programmet är en dryg timmes speltid så tycker jag det är trevligt att ha en paus då, så att det inte blir för långt i ett streck. Efter det kommer det tre intermezzi av Brahms, opus 117. Det hör till den sene Brahms, då han är, det är ett väldigt känslomässigt djup i dem, som jag tycker är väldigt gripande. Och till sist så spelar jag så en Beethoven-sonat. Och ja, jag kan ju börja programmet lite grann. Thank you.